att livet inte tar slut, utan att det går fortfarande, man får inte ge upp, utan det går att leva och hitta en fungerande vardag. Att om man får sin diagnos så ska man inte tro att nu kommer det aldrig gå att göra, fullfölja mina drömmar som jag har, utan man hittar alltid ett sätt att göra det man vill göra på. Mm.